De är på väg mot P nu. Jag droppar ämne inne på 3-1 och 3. Ser du den? Ja. Jag droppar ämne i skottet också. Han har grishjälp. Det är Nips. Nej, nu jävlar. Lilja! Gitta får en stream. Är det Lilja eller? Du skjuter i på honom! Lilja, jävlar, stream sniper. Hej Lilja! Nej, Lilja! Vad gör du, Lilja? Vad gör du? Det är inte snällt, Lilja! Jag vill inte! Jag vill inte! På exakt så där kan det gå. Hallå, bak med oss. Vänta. Högersidan, högersidan, eller? Ja, jag vet.